Här kommer en liten grammatikfilm och jag vill visa subjekt, verb, objekt i enkla exempel. Så lyssna på meningarna. Kalle lagar mat. Kalle är subjekt. Lagar är verb. Mat är objekt. Hon kör bil. Hon är subjekt. Kör är verb. Bil är objekt. Affären säljer kläder. Affären är subjekt. Säljer är verb. Kläder är objekt. Sara hämtar sin dotter. Sara är subjekt. Hämtar är verb. Sin dotter är objekt. Så man kan fråga så här. Man kan fråga. Så i första meningen, Kalle lagar mat, så kan man fråga vem gör någonting? Eller vad gör någonting? Ja, vem gör någonting? Kalle gör någonting. Jaha, vad gör Kalle? Kalle lagar. Så lagar är verb. Och Kalle är subjekt. Okej. Sen objektfråga. Vad lagar Kalle? Mat. Kalle lagar mat. Mat är objekt. Så man kan använda de frågorna för att förstå vad som är subjekt, verb och objekt. Så ta det en gång till. Kalle, hon, affären och Sara är subjekt. Lagar, kör, säljer, hämtar är verb. Och mat, bil, kläder och sin dotter är objekt i de här meningarna.